Oj, oj, oj. Idag är det Everest Challenge. Så här står det. Alla har ett Everest att bestiga. Vägen till toppen är lång, utmanande och tålamodsprövande. Everest Challenge är hinderbanan som efterliknar förhållandena som råder på världens högsta berg, Mount Everest. Så alltså, den här tävlingen är som att springa upp för Mount Everest, i princip. Åh herregud, det här kommer bli helt galet. Nu är det bara en snabb liten tunnelbanesfärd till Gullmarsplan och där kommer jag möta alla andra. Hallå. Hallå. Ja. All right Erik, vi har kommit till... Nej, det här var pressbyrån. Där är 7-Eleven. All right Erik. Vad hade du med de här? Nu är vi framme. Vi ska se om de är här inne. Annars får vi vänta. Där är de här. Nej, men jag blev lite hungrig. Vi har med en pannbiffa. 4 stycken. Smarrigt va? Hallå! Hej. Hur är det? Det är bra. Hey. Är du redo? Jag är redo. Är ni redo? Ja, vi är avslutade. Ja. Sol. Ja. Nej, jag glömde vantar kom jag på nu. Nej. Men jag kanske har 2 par. Har 2 par? Jag har jättemånga vantar, för jag har typ inga vantar. Så jag tog alla möjliga vantar. Ja. Vilken räddare är det? Ja. För jag var ju ute och kikade lite på banan igår. Ja. Så klättergrejen är ju typ 5 meter hög. Ja. Ja, vi var ju där igår också. Ja, ni var också där testa. Ja. Vi gick upp där, gick, det är ju högt. Jaha. Jag vet. Alltså, om man ramlar ner också, det är inte men så hur, säkert. Men testade ni pegg på den? Nej. När de var på skruvade om då. Ska vi ska åka bil dit? Ja, jag tror det. Vi slipper åka buss. Jag tror att vi skulle åka buss, eller? Ja, jag trodde vi skulle åka buss. Nej. Ja. Alltså, spider crew åker inte buss. Nej. Vi åker bil. Är du redo? Jumping ups and do depths! Fan, vad kul att se er. Tja, man. Tjena. Hur är läget? Hallå. Tja. Välkomna. Tja, Fanny. Fan, vad snyggt. Ja. Kul ska vi. Ta väder. Ja, grymt. Härligt. Har jag pratat precis med Mattias? Han är i tunnelbanan. Ja. Ja, det är ju lite läskigt när det är högt. Ja. De hade ändå byggt ner det där hindret. Vilket? Det där spiderhindret. Jaha, var det ännu högre för det? Ja, det var 6 meter först. Oj! Ja. Så att de bara, nej. Du ska också springa. Jag ska ju det. Ja. Nej, men jag tänker mörka ur lite, tror jag. Vad menar du med mörka ur? Nej, men jag behöver ta hand om dokumentation så mycket som möjligt. Men du kan ju försöka hänga på oss och dokumentera oss. Ja, men det kan jag. Ja. Det kan jag faktiskt göra. Är du taggad då? Ja, nu är du taggad. Är du taggad? Ja, jag är sjukt taggad. Ja. Tjena man. Det är bra. Vad fint. Ja, härligt. Jag tänkte lite sen. Hej. Tjena. Ja, Mattias. Ja, du får en kram. Ja, ja Mattias. Vi är ju världens lag nu. Ja, det är ju taggad. Jo! Vilket jävla väder. Tackar. Ja, men då har vi kommit fram till backen och... Titta vilket väder! Det här kan vi vänta bra länge innan tävlingen börjar. Nu har vi fått presenter. Ja, precis. Nobbe. Nobbe. Sätt på dem. Okej, nu är den lappen kvar med. Boom! Jäklar! Få se. Oh. De är så coola! Looking good. Det här är jäkla tur, Erik. Tänk om de har fått springa runt med de här. Och sånt här är ju asskönt, så här kan man ju åka skidor i också. Ja. Ja. Sen är jag. Ja, men de är grymma. Jag tänker med... Ja. Använd dem om du vill eller så gör du. Ja, men här kommer vi använda. Tack. Men det roliga är inte slut där. Nej. Va? Jag måste börja på ett bra sätt så ni känner så här. Okej, den här killen får vara med i alla fall. Var du beredd på det här, Kalle? Nej, absolut. Det har jag ingen aning om där. Har du också? Åh, vilka sköna. Jäklar. Ja. Nu kommer ni få slåss lite. En av världens bästa hörlurar. Va? Vit? Eller svart, det får ni bråka om. Ja, vad vill du ha? Vit. Ja, men då kan jag ta svart. Ja, ja. Varsågod. Jag får en kram. Tack. Vilket jävla... Ja, herregud, kram. Boom, boom. Super fit. Ja, nu är vi fit på bergsguiderna är redo. Ja. Ja. Det är verkligen det Everest vi ska upp på. Nummerlapparna ska hämtas ut. Kom, se här nu. När är starten? Vart den är eller när? Nej. Nej, nu typ. Ja, typ nu. Nej! Det är snabba skrig. Nej, men, ja.
Nej. Då är flott bro. Yes. Ja. Ja. Är ni med? Vi ska upp över. Det första hindret klart. Har vi ledig? Boom. Spirit is high. Get to it first. Det var världen hur kul som helst. Ja. Var det bra? Ja, har det gått sjukt bra. Bra Fanny. Okej, över, över. Snyggt Fanny. Mycket bra. Jävlar vad kul det. Nu börjar man bli trött. Ses där nere. Nu ska vi rulla däck. Snyggt Mattias. Bra Fanny. Snyggt dudes. Kom igen. Det är tungt det här. Nej, låt det rulla! Fan, ni har ju massor med is i däcken! Ja! Ska du över? Har du inte en sjö här? Nej, vi går igenom! Ja, nu är det verkligen fint. Bra jobbat hörni! Yeah. Kom igen nu! Wohoo! Tjenare, är du extreme cameraman? Fortsätt! Boom! Det här var brant alltså. Åh! Härligt! Efter en brant backe kommer en lite brant här. Jaha, då är du det. Bra! Bra! Oj, ska vi ner igen? Som en skidåkning! Hur brukar ni vara här hänga? Ja, jag jobbar ju här så. Okej, i... Jag har säsongskort. Härligt, det också. Wow! Okej, då är jag kör vi då. Ska vi ner backen? På väg ner igen för att ta sig upp igen. Härligt. Perfekt. Ska vi börja med sånt här då? Det är askul. Då ska vi köra med Toughest och så har vi Spider Crew. Det här måste vi börja med. De kanske har, de har ju en Toughest i Åre för ett år sedan. Kanske har det i år igen. Får vi köra? Vi får samla ihop världens team, ett skata-team med hur många som helst. Ja, det vore kul. Vi kör alla tillsammans. Gren, träd! It's not war, never! I just wanna live forever! It's my life! Oh. Snyggt! Nu är vi vid Spider-himlen! Wow. Det blir jobbigare. Man ser helt fejset, det är helt lökigt. Det är solen bara skiner, graven bara bränner. Men vi ligger etta så vi måste fortsätta nu. Ja, mycket, mycket bra. Jävlar vilken fart det var i nedförsbacken där. Askul. Ja. Nej. Go, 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 go! Målet i sikte har vi till som passerar bakom målet och har en liten bit kvar. Oj. Fuck you,
jobbigt det. Ja. Sista biten åt mig. Snart i mål. Okej, ni kommer här. Får vi där? Är ni beredda? Underbart ut, hand i hand går de i mål. Stort, stort grattis. Och välkomna till medaljen. Erik Lundberg, Fanny Alfors, Oskar Karlsson, Mattias Färnlov, Spider Crew, Kalle Lindgren, Dominik Borg, Fred Färnan i högsta hugg som sig bör. Då börjar den här fantastiska dagen ta sig mot sitt slut. Åh, herregud, säger jag. Ja, det har varit en ära att få vara i närheten utav er idag. Så jäkla fint sprunget, men vilken jävla glädje också ni sprang. Och guldmedalj. Ja. Men då vill vi bara säga, glöm inte att prenumerera om du inte gör det. Och så gilla och kommentera. Så syns vi imorgon. Hej då!